Jag övergår då till att debattera kulturutskottets betänkande nummer 7, Kultur och fritid för barn och unga Först talare för anförande är då Lotta Finstorp, Moderaterna. Varsågod! Tack, fru jag vill börja med att yrka bifall till Moderaternas reservation nummer 4. Alla barn och unga har rätt till kultur och måste ges förutsättningar för att aktivt kunna ta del och ingå i olika kulturverksamheter. En stor del av barn och ungas vardag är förhoppningsvis att hitta sin plats, sin utveckling och sig själv i skolan. Musik, film, teater, och konst med mera är brobyggare mellan barn och unga men också över generationsgränserna. Att hitta styrka, glädje och självförtroende genom kulturen är vi många som kan vittna om. Och när jag var liten så var jag väldigt blyg. Och tack vare teatern så växte jag som människa, och idag står jag här i talarstolen. Det tycker jag säger väldigt mycket om vad kulturen kan göra för oss människor. Att tillgängliggöra kultur är för Moderaterna en del av vårt partis övergripande arbete mot det växande utanförskapet. En stor del av vårt fokus ligger på att alla barn och ungdomars rätt till kultur, och vi prioriterar särskilt barn och ungdomar från socioekonomiskt utsatta miljöer. Vi ser att kulturen måste arbeta med att nå barn och unga från grupper som i lägre grad tar del av kulturyttringar. Ofta är det i unga år som människors intresse för kultur och konstnärligt skapande bäst kan tillvaratas och stimuleras. Och Om inte kulturens breda innehåll skapar intresse hos barn och unga ja, då kommer ju såväl kulturarbetare som publik att saknas om ett antal decennier. Därför är jag stolt och glad över att i mitt hemland, Region Sörmland, ända sedan 70-talet och oavsett politisk styrning erbjuder varje barn mellan 5 fem och 15 år att gå på två föreställningar per år via skolan. Där erbjuds dans, teater och musik av mycket hög kvalitet. Det är en tydlig prioritering av resurserna i kultursamverkansmodellen. Barn och unga först. Kulturen har ett absolut egenvärde men är inte ett eget stuprör bland andra tydligt <hör> avgränsade politikområden. Vi måste se kulturen i ett tvärsektoriellt sammanhang. Och Det är en sån där käpphäst som vi har i Moderaterna. Vi måste se och värna kulturens ovärderliga kraft som brobyggare inom och mellan generationer, över osynliga och synliga gränser men också mellan unga i stad respektive land. Fru talman! I Myndigheten för ungdoms och civilsamhällesfrågor, MUCFs rapport Fokus 18, så framkommer tydliga skillnader avseende social inkludering. Unga på landsbygd och utsatta områden upplever generellt lägre social inkludering än unga i städer. Det nationella utanförskapet måste tas på allvar. SKR och MOCF har undersökt ungas delaktighet och inflytande lokalt och regionalt. Den rapporten kom alldeles nyligen. Den visar att ungas möjligheter att göra sina röster hörda har ökat, då de oftare får chansen att föra dialog med beslutsfattare. Det är ju väldigt bra och gott så, men ungas åsikter och kunskaper tas oftast inte med när beslut ska fattas på lokal nivå. Alltså det där brukar man kalla för skendemokrati, känslan av att nu har jag blivit hörd, och nu kommer man att ta med mina åsikter in i beslutsunderlag. Men så är det alltså inte, och där måste vi absolut bli bättre. Och det handlar ju mest om den lokala nivån, egentligen, där man har nära till ungdomar, man är nära att lyssna in och ta med i beslutsunderlagen. Medie och informationskunnighet, MIK, är oerhört viktigt i dagens samhälle. Att kunna hantera, värdera och analysera information är också en förutsättning för att själv ta plats och kunna förmedla synpunkter och åsikter. Här har både föräldrar, skola och bibliotek, här måste alla hjälpas åt med arbetet för ungas källtillit. Men kanske det är det unga som har den här förmågan bättre än min generation. Eller vi som sitter där inne kan vi säga, som oreflekterat tar till oss information utan källkritik i kanske allt för stor utsträckning. <kör> Fru talman! Det är omöjligt att debattera kultur och fritid för barn och unga utan att nämna våra skolbibliotek och folkbibliotek. De har nog aldrig varit viktigare än idag. Bildning och källtillit är nycklar till ett inkluderande samhälle. I förslaget till nationell biblioteksstrategi finns ett förslag om att ett nationellt kunskapscenter för skolbiblioteksfrågor ska inrättas för att ge en kompetensutveckling till alla personalgrupper som i sitt yrke har kontakt med skolbiblioteksområdet. Och här skulle man ju gärna vilja se att pedagoger i skolan och pedagoger i skolbiblioteken kan arbeta tillsammans för elevernas bästa och för elevernas bildning. Myndigheten för ungdoms och civilsamhällesfrågor har ett viktigt uppdrag att bland annat fördela statsbidrag till barn och ungdomsorganisationer. Och därför är det av största vikt att organisationerna har en självständig och demokratisk uppbyggnad. Det är framförallt genom att erbjuda konst och kultur via skolan som flest barn och unga nås. Skapande skolan når barn och unga i den miljö där de befinner sig dagligen och där alla barn och unga ska finnas. På sikt bör man därför överväga om Skapande skola ska kunna byggas ut. Tidigare utvärderingar visar att, skapande skola, att många, en majoritet av kommunerna regelbundet använder sig av reformer med gott resultat. Och min erfarenhet, är, som jag har varit med två konstnärer på olika skolor, det är många skratt. Det bygger broar mellan elever och vuxna. Och att få självförtroende och använda sin kreativitet det kan hjälpa den som har problem med skolarbetet. De kommunala kulturskolorna är också oerhört viktiga. Det är en frivillig kommunal verksamhet, men de flesta kommuner har det idag. Slutligen, fru talman, det går inte inte att med kloka ord betona vikten av kultur för barn och unga. Det måste ske i handling och i ekonomiska prioriteringar. Kulturanalysrapport 2019 bekräftar att offentligt finansierad kultur tillkommer grupper för föräldrar, där föräldrar har hög utbildning och höga inkomster. Vi moderater vi lovar inte allt till alla. Därför för vi moderater över resurser för, från kultur som i första hand konsumeras av vuxna till satsningar för barn och unga, inte minst i utsatta miljöer. De första stegen tog vi och med budgeten för innevarande år. Tack! Tack för det! Då går ordet för anförande till Cassandra Sundin, Sverigedemokraterna. Varsågod! Fru talman! Jag vill inledningsvis yrka bifall till reservation 3. Kultur och fritidsaktiviteter är grundläggande för barns utveckling och välmående. Kultur för barn handlar inte enbart om litteratur, musik, film, teater och tv-program. Det är också lek, pedagogik och barns syn på livet. Och Lika viktigt som det är att det finns kultur att förmedla är det att barn får möjligheter och förutsättningar att kunna skapa sig en egen. Skapande skola ger barn möjlighet att möta professionell konst och kultur i skolan. Det utgör ett komplement till skolans eget arbete, där barn och elever får ta del av olika sorters konst och kultur tillsammans med professionella kulturaktörer och inte minst få möjlighet att utveckla sin kreativitet. Tack vare mötet med professionell konst och kultur får barnen nya sätt att uttrycka sig på. Ett exempel på projekt är Höglandsskolans dansföreställning, där eleverna tillsammans med en dansare och pedagog fick skapa en föreställning som hade sorg som inspiration. Ursprunget kom från ett seriealbum av Ester Eriksson och pedagogens personliga erfarenhet av att förlora en förälder som ung. Eleverna fick i grupp arbeta fram rörelser och skapa texter där man fokuserade mycket på relationer och tillit till varandra. Ett par frågeställningar var vad är saknad och vad är sorg. Även museiväsendet har en viktig roll i att förmedla och tillgängliggöra kultur för barn och unga. I till exempel min valkrets i Jämtland har vi vårt fantastiska vårt vars barnperspektiv är ovärderligt. För på vilken annan plats kan man åka rutschkana genom Storsjöodjuret? En uppskattad del av deras verksamhet är öppna förskolan på Hackosgården, som har som mål att levandegöra vår historia, där man leker sig till kulturhistoriska upplevelser. Fru talman! Kulturens roll gällande hälsa är något som har väckt allt större intresse. I en tid då psykisk ohälsa är ett utbrett problem hos barn och unga finns det anledning att fundera kring hur kultur kan användas som verktyg i arbetet med att motverka psykisk ohälsa. Ett exempel är kultur på recept, som kan användas som ett komplement till traditionella behandlingsmetoder. Deltagande i kulturella aktiviteter stimulerar sinnen och bidrar till känslor av meningsfullhet och sammanhang. Tillgänglighet till kultur för barn och unga ska vara en självklarhet oavsett var i landet man bor. Gällande Vår reservation i det här betänkandet rör den ungas möjligheter att själva välja partner. Det finns idag inga regelbundna undersökningar gällande detta, vilket bör införas. Det är av stor vikt att få en klar bild över hur situationen ser ut och hur den utvecklas. För att kunna sätta in åtgärder för att hindra att unga tvingas gifta sig eller leva med någon de själva inte har valt är det viktigt att få grepp om situationen. Det är fortfarande svårt att hitta några undersökningar gjorda efter den som Ungdomsstyrelsen gjorde 2009, och mycket hinner hända på 11 år. Därför är det av yttersta vikt att börja genomföra regelbundna undersökningar på det här området. Tack! Tack för för det! Då går ordet för anförande härnäst till i Vänsterpartiet. Varsågod! Tack, fru talman! Ja, barnkonventionen slår fast att alla barn har rätt till kultur, både som utövare och som publik. Och Det är vi överens om här i kammaren. Men sen skiljer det sig kring hur vi tycker det ska genomföras och hur mycket det får kosta. Bland de förslag vi har att ta ställning till idag finns en motion från Vänsterpartiet som rör kulturskolan. Vi ser att kulturskolan är en mycket viktig aktör när det kommer till att erbjuda barn möjlighet att utvecklas inom ett konstnärligt uttryck. Från att ha varit musikskolor kan vi nu se att de flesta kommuner i landet utökar till en kulturskola, och runt 500 000 barn per år får möjlighet att delta i kurser. Det innebär en chans att hitta nya sätt att uttrycka sig få utlopp för tankar och känslor, utveckla nya färdigheter, träffa vänner och få en fördjupad kunskap inom kulturellt skapande. Under förra mandatperioden samarbetade vi med Socialdemokraterna och Miljöpartiet för att stötta upp kulturskolorna med nationella medel. Det var 100 miljoner som smörjmedel för att göra kulturskolan tillgänglig för fler. Det innebar att en del kommuner beslutade om att sänka eller helt ta bort avgifter. Andra satsade på att utveckla pedagogiken för att barn med funktionsnedsättningar skulle kunna delta på ett bättre sätt, och många provade nya sätt att söka upp grupper som inte brukar delta i kulturskolan. Vi var också med och beslutade om Kulturskoleklivet, som innebar en satsning för att utbilda pedagoger till kulturskolan. och Det bildades Nationellt centrum för att sammanställa och sprida statistik och forskningsresultat, stötta utvecklingsprocesser och bidra till erfarenhetsutbyte. Så på många sätt var det en positiv period för kulturskolan. Sedan dess har de hundra miljonerna försvunnit och kommit tillbaka. Både stora och små kommuner har aviserat nedskärningar inom kulturskolan, och Skolinspektionen har ifrågasatt möjligheten att integrera kulturskolan i skoldagen. Det här är orosmoln som vi behöver hjälpa till att skingra. I vår motion lyfter vi att alla barn ska ha möjlighet att delta i kulturskolans verksamhet. Det kräver stora insatser och bred politisk vilja på alla politiska nivåer. Kommunerna behöver se värdet av kulturskolan och fortsätta utveckla verksamheten. De behöver korta köerna och sänka trösklarna så att även barn från socioekonomiskt svagare familjer kan vara med. Det nationella kulturskolcentrum jobbar just nu på att ta fram statistik som belyser just jämlikhetsaspekterna, och jag ser fram emot att ta del av de här siffrorna framöver. I Vänsterpartiets budget finns det 300 miljoner över de 100 miljoner som tidigare har avsatts och just för att ta bort avgifterna. Det bygger på att kommunerna skjuter till lika mycket för att man ska få ihop det. I tider av nedskärningar så ställs de frivilliga kulturverksamheterna mot de lagstyrda. Därför var också det miljardtillskott till kommunerna som vi beslutade om tidigare här idag på bland annat Vänsterpartiets initiativ, så välkommet. Fru talman! Vänsterpartiet menar också att det behövs beslut här i riksdagen om att alla kommuner ska ha en kulturskola, detta i första hand för att trygga alla barns möjlighet att utveckla sin kreativitet och konstnärliga uttryck. Att Det blir lika för alla barn i hela landet att man har den här rätten. En kulturskolelag skulle också ge stabilitet. den stabilitet som krävs så att man ska våga satsa på att utbilda sig till kulturskolepedagog. Vi ser att man, behöver en trygg, man måste kunna känna sig trygg med att det finns arbetsplatser när man kommer ut från utbildningen, en arbetsmarknad som, som finns där. Det tillskapades ju många nya utbildningsplatser under förra mandatperioden, och de behöver faktiskt fyllas för att vi ska ha tillräckligt många lärare framöver. Det väntas stora pensionsavgångar, och vi vill ju också att det ska bli flera platser som man ska bygga ut med. Kulturskolecentrum har, har kartlagt kompetensbehoven kommande år, och de ser att det är inom en rad olika kulturformer som det finns stora behov. Särskilt stor efterfrågan finns det inom musik, dans och drama, men även bild och form, foto och musikal låg högt på efterfrågelistan när man har frågat kommunerna. Fru talman, från Vänsterpartiet är vi beredda att stärka kulturskolans ställning och jobba för att säkra alla barns rätt till den. Och därför yrkar jag på vår reservation nummer fem. Tack. Tack för det. Och då går ordet framförande till Asade Rojan Gustafsson, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman. Alla barn som växer upp i vårt land ska möta kultur och utvecklas som skapande människor. För det måste kulturen vara en naturlig del i förskolan och i skolan. Skapande och estetiska inslag kompletterar skolans breda kunskapsuppdrag och kan förbättra inlärning och kreativitet. Det är träning att tänka nytt och intressera sig för nya företeelser och människor. Därför har satsningarna på Skapande skola varit viktig för Socialdemokraterna och regeringen. Även kommunala kultur och musikskolor är av stor vikt för att tillgängliggöra kulturen för fler barn och unga. Sedan de första kommunala musikskolorna startade på 40-talet har verksamheten växt och breddats till andra konstuttryck som dans, teater och bildkonst. Den kommunala musik och kulturskolan är en grundbult i den socialdemokratiska kulturpolitiken, och att stärka och tillgängliggöra de kommunala kultur och musikskolorna har länge varit en prioriterad fråga för regeringen, både under förra mandatperioden och under denna mandatperiod. Redan 2018 presenterade regeringen en nationell strategi för den kommunala kulturskolan med målet att främja en mer tillgänglig och jämlik kulturskola. Av hög kvalitet i såväl utbud som undervisning. Under hösten, under hösten 2019 återinförde regeringen 100 miljoner kronor i statligt stöd till kommuner som bedriver kulturskoleverksamhet. Dessutom föreslår regeringen nu i och med budgetpropositionen för 2020 och i överenskommelsen med Centerpartiet och Liberalerna att stödet även ska gälla för åren 2020-2022 med 100 miljoner kronor per år. Regeringen menar på att kulturskolorna är av stor betydelse, inte bara för enskilda barn och unga runt om i vårt land utan också för bildningen i samhället. och Därför är det en nationell angelägenhet. Fru talman! Barn och unga måste också ges verktyg och förutsättningar för att kunna bli engagerade medborgare. De ska kunna ha makt att forma sina liv, och de ska ha inflytande över samhällsutvecklingen. Ungdomspolitiken handlar lika mycket om barn och ungas situation i samhället som möjligheten att påverka den. För det krävs bland annat en tydlig och aktuell ungdomspolitik. Regeringen har därför under 2019 inlett ett arbete som ska leda till en ny ungdomspolitisk skrivelse och ett nytt ungdomspolitiskt handlingsprogram. I juni 2019 fick flera organisationer och myndigheter i uppdrag att ta fram underlag och samla information för att bidra till arbetet med skrivelseprogram. Och, och Nu har regeringen aviserat att en ny ungdomspolitisk skrivelse kommer att lämnas till riksdagen i september 2020. Fru talman! Barns och ungas tillgång till kultur och fritid men också ungas möjlighet att organisera sig kräver en medveten politik. Vi socialdemokrater sätter likhetstecken mellan ett välmående, jämlikt och tryggt samhälle och barn och ungas tillgång till kultur och fritid och en levande ungdomspolitik. Fru talman! Med dessa ord så yrkar jag avslag på samtliga reservationer och ställer mig bakom utskottets förslag. Tack! Tack för för det! Då går ordet för anförande härnäst till anförande Varsågod! Tack, talman! I Centerpartiets vision har alla, oavsett bostadsort, bakgrund, funktionsnedsättning eller livssituation, möjligheter att delta i kulturliv som rymmer både professionellt buren kultur som amatörers skapande. När vi möts, delar erfarenhet och reflekterar tillsammans så blir vi också bättre rustade att möta utmaningar som finns omkring oss. Och Det här det är inte minst viktigt för våra barn och unga. Jag har i tidigare debatter här i kammaren berättat om när jag hade förmånen att verka som danslärare och då jag inte minst fick arbeta med barn och unga under skoltid. Och från de åren jag arbetade som danspedagog så har jag också många exempel på hur dansen och kulturyttringen fick barn och unga att utvecklas, både som individer och i gruppdynamiken. Och jag skulle kunna ge många, många exempel på det här. Men jag... Jag skulle kunna berätta om många positiva upplevelser jag fick vara med om som danslärare, hur dansen gav så mycket för så många av de elever och klasser som jag hade förmånen att få jobba med. Och det här det är erfarenhet som jag vet att jag delar med många andra kulturarbetare som också haft förmånen, som också haft förmånen att få jobba med barn och unga. Och det här är också exempel på varför Skapande skola är en så viktig satsning. Skapande skola som ger möjligheter för elever att möta professionella kulturarbetare och själva få ta del av kultur och kanske hitta ett eget kultur, kulturellt uttryck. Samtidigt så finns också kulturskolorna i kommunerna, som erbjuder på många håll en fantastisk utbildning. Hur den är organiserad och vad den erbjuder ja, det varierar över landet. Centerpartiet ser kulturskolornas verksamhet som väldigt värdefull och anser att denna typ av utbildning för barn och unga den ska finnas i alla kommuner. Men Hur verksamheten läggs upp det måste däremot avgöras utifrån de lokala förutsättningarna. Och det finns också på många håll fördelar med att kunna samarbeta med den vanliga skolan för kulturskolan. Det viktiga är, det är att tillgängligheten blir god och att hänsyn tas till att alla barn inte har ekonomiskt resursstarka föräldrar eller har möjlighet att ta sig till en centralort efter skoltid. Talman! Kultur är och ska vara en del av barnens och ungas fritid. Men det finns så mycket mer som kanske inte alltid klassas som kultur men som är en viktig och meningsfull fritid. Föreningslivet i Sverige är starkt och betydelsefullt. Och det är idrottsföreningen eller friluftsföreningen som man kan få utlopp både för sin energi och skapa energi. Det är där man kan lära sig idrottens regler och uppleva dess kraft, samtidigt som det leder till en förbättrad hälsa både fysiskt och psykiskt. Och för att röra på sig så är något vi behöver och samtidigt något vi blivit sämre på i vårt land. Särskilt barn och unga behöver faktiskt stimuleras i sin rörelse. mer rörelse även på sin fritid. En grupp som ofta hamnar utanför det är barn och unga med intellektuell funktionsnedsättning. Enligt Riksförbundet FUB så är det ungefär 1 procent av Sveriges befolkning som har en intellektuell funktionsnedsättning. Och enligt bland annat Folk Folkhälsomyndigheten så lider just denna grupp i större utsträckning av till exempel övervikt, depression, högt blodtryck, oro, ångest, social utsatthet och utanförskap. Sådant som i väldigt stor utsträckning kan påverkas på ett positivt sätt genom aktivt deltagande i kultur, föreningsliv och idrottsliv. Det är verksamheter som är stärkande för alla men som kan innebära en extra stor betydelse i livet för barn och unga med funktionsnedsättning. Centerpartiet var en stark förespråkare för Special Olympics Winter Games i Åre Östersund 2021 och den folkhälsosatsning som Parasportförbundet tillsammans med det planerade att göra för personer med just intellektuell funktionsnedsättning, och då främst barn och unga. Tyvärr så föll själva arrangemanget Special Olympics Winter Games i Sverige, under julhelgen så togs beslutet att ställa in just det här arrangemanget. Det hade varit en verklig möjlighet att visa på den stora möjligheten som denna verksamhet absolut innebär. Från Centerpartiets sida så försökte vi i det att föra fram möjligheter för att kunna genomföra arrangemanget. Tyvärr så fick vi inget stöd för det. Men en folkhälsosatsning som också gäller barn och unga med intellektuell funktionsnedsättning det är det ännu inte för sent att genomföra. För idrotts och föreningslivet det måste verkligen göras tillgängligt för fler. För att fler barn ska få chans att hitta en idrott eller en annan föreningsaktivitet, exempelvis inom kulturlivet, som de tycker är roligt så bör också föreningslivet ge större möjlighet att få komma in i skolan och på fritidshem. Och det här öppnar upp nya möjligheter för barn som annars kanske inte fått chansen att testa nya aktiviteter och att gå med i föreningslivet. Att barn får samlas runt olika intressen ger också möjlighet till ökad integration. Det kan också i sin tur stärka just föreningslivet med nya medlemmar. Och det finns fritidsverksamhet i föreningslivet, som exempelvis idrottsföreningar, utgör basen för verksamheten. Sådana verksamheter som idrotts eller fritids. För att ha goda möjligheter att bedrivas och göras tillgängliga för än fler. Det finns också barn och unga som måste tillbringa stora delar av sommarlovet och andra lov ensamma, utan tillsyn eller närvaro av någon vuxen och utan sällskap av andra barn. Särskilt sommarlovet kan vara svårt att planera om man saknar resurser eller nätverk. Och det är för alla dessa barn som behovet av fritidsverksamhet och gratisaktiviteter på sommarlovet och andra lovet är särskilt betydelsefulla, aktiviteter som i fördel skulle kunna anordnas i samverkan med föreningslivet. talman! I Centerpartiet ser vi hur kulturen och en meningsfull fritid bidrar till en djupare, mänskligare och öppnare samhälle. När vi möts, delar erfarenheter och reflekterar tillsammans så blir vi också bättre rustade att möta utmaningar som finns omkring oss. Det är därför vi i Centerpartiet ser det så viktigt att alla, oavsett bostadsort, bakgrund, funktionsnedsättning eller livssituation, har möjligheter att delta i ett kulturliv som rymmer både professionellt buren kultur och amatörers skapande, liksom ett idrotts och friluftsliv med glädje och mening. Och Inte minst viktigt är det här för våra barn och unga. Och Med det, talman, hoppas jag att, trots min avförkylning något beslöjade röst, att mitt budskap har gått fram, Tack. Tack för det. Förkylning verkar vara en delvis ett tema, tycker jag mig höra, i den kulturella debatten. Då går ordet för ett anförande om maximalt fyra minuter till Roland Utbult, Kristdemokraterna. Varsågod! Tack, för talman. Fyra minuter. Jag ska försöka hinna säga det jag hade tänkt. Och jag ställer mig bakom reservation nummer 6. Det har sagts mycket bra om kulturskolan, och jag stöder alla goda tankar kring det där som jag har sagts här. Alla barn ska ha chans att utveckla intressen och talang, men vissa sporter och aktiviteter kan kosta för mycket för ekonomiskt utsatta familjer. Och därför är det mycket olyckligt att den rödgröna regeringen, som vi hade tidigare, då valde att ta bort fritidspengen som Kristdemokraterna fick igenom i alliansregeringen. Vi ser lite med olika glasögon på den här frågan. Den riktade sig till barn i årskurs 4-9 som lever i hushåll med försörjningsstöd. Summan uppgick till 3 000 kronor per barn och år och täckte faktiska utgifter för deltagande i regelbundna fritidsaktiviteter mot uppvisande av och kvitton. Och KD håller med Barnombudsmannen och Rädda Barnen, Föreningen Sveriges socialchefer och andra remissinstanser att regeringens och av fritidspengen var felaktig. Men, fru talman, vi kristdemokrater ger inte upp så lätt. Vi lanserar i vår politik ett fritidskort till alla elever i årskurs 2-9. Lägg det namnet på minnet, fritidskort, för jag kommer återkomma till det. Det laddat med, med pengar till fritidsaktiviteter. Vi ser att barnen rör sig allt mindre idag, fast vi vet att det har stor betydelse för, för, för barn och ungdomars hälsa. Ehm, och det, är både, det gäller både det fysiska och det psykiska. Vi ser en utbredd ensamhet också bland ungdomar. Då vill vi stimulera allt fler att delta i idrottsföreningar och, och klubbar, idrottsklubbar och ta del av den gemenskap som det innebär. Vi lyfter också i vår reservation vikten av att personer med funktionsnedsättning ges möjlighet att delta i fritidsaktiviteter, och det talade Per Lodenius fint om alldeles nyss. Här. Vi kristdemokrater vill alltså införa ett öronmärkt ekonomiskt stöd för att ele för elever i årskurs 2-9 ska kunna delta i fritidsaktiviteter, och pengarna ska laddas på detta särskilda så kallade fritidskort. Vi satsar 850 miljoner på det i vår budget. Tanken är alltså att de ska, alla de här barnen ska få 500 kronor i stöd per år. Men för de som bor i hushåll med ekonomiskt bistånd eller bostadsbidrag ska det handla om 2000, upp till 2 400 kronor per år. Lägg de här tankarna på minnet. Vi har tittat på nordiska länder som nu inför det här, eller är på gång att införa det. Det finns liknande system på Island, och Norge är på gång med ett liknande fritidskort. Men eftersom jag har sista ordet här så vill jag avsluta med några tankar av Tage Danielsson, till eftertanke. Vi fyller tiden tätt med hast och id och brukar livet till att spara tid. Men när med tiden livets tid har varit, var har vi då den tid som vi har sparat? Tack, för ordförandet. Tack för det. Och på anförandet har replik begärts av Vasiliki i Vänsterpartiet. Varsågod. Tack fru talman! Det här kan jag kan ju inte låta bli. Det här är en tradition här i kammaren att jag ut på att diskutera de här frågorna när det gäller fritidsaktiviteter för barn. Och Jag tycker det verkar som att vi har, vi har nått fram. Både jag och representanter från Socialdemokraterna har ju förklarat vad som var problemet med den förra satsningen från Kristdemokraterna. Att den nådde en väldigt liten del av barnen som har behov av att få stöd för sina fritidsaktiviteter. Det utnyttjades i väldigt låg grad. Det var helt enkelt en, en dålig reform som vi tog bort. Och nu kommer Kristdemokraterna tillbaka med en ny idé som, som faktiskt är något helt annat och som är precis det vi har efterlyst, en bred satsning som hjälper alla barn oavsett om man lever i familjen med försörjningsstöd eller inte. så finns Det då ett stöd för att kunna välja en fritidsaktivitet. Jag tycker det här är en utmärkt idé. Sen önskar jag att Kristdemokraterna kanske utvecklar sin kulturpolitik så att vi inte alltid behöver ha den här debatten. Men jag känner mig väldigt nöjd och tycker att jag har nått fram med mitt budskap och att vi kan enas kring att fritidskortet låter som en mycket bra satsning som jag som vänsterpartist kan ställa mig bakom. Tack! Tack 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 för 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 det. Roland Utbult, Kristdemokraterna, varsågod. Tack för det, talman, och att varsågod är oftast eh, Vasilike själv som väljer de här debatterna med mig och tar replik på, på mina anföranden. Eh, det är ju oerhört glädjande för mig som kristdemokrat att eh, få med mig Vänsterpartiet på det här. Och jag förstår vad du tänker nu. därför att, förlåt vad Vasilike tänker, därför att, eh, eh, du har Ledamoten har efterlyst just ett bredare anslag här. Och Det stämmer att det tidigare med fritidspengen riktade sig till barn fyra till nionde årskursen som då fick 3 000 kronor. Och det var försörjningsstöd skulle man ha haft i familjen i åtminstone sex månader av de senaste tolv månaderna. Och det är klart att i våra debatter så har, har ledamoten ofta framfört att det här måste breddas på något vis. Då. Så att nu blir det ju ett, kan man säga ett generellt stöd till barn för att aktiveras fysiskt då, så att det hjälper dem i, i, i sin rörelse och i sitt välmående. Och, och dessutom ett extra stöd till de som är mest utsatta. Och Då handlar det inte bara om försörjningsstöd utan också om bostadsbidrag och liknande. Så att, Jag gläder mig oerhört över att Vänsterpartiet är positiva till detta. Och Då kanske vi kan få med ytterligare partier så att det här kan bli verklighet, det här fritidskortet framöver. Tack! Tack för det! Slutreplik Vasiliki i Vänsterpartiet. Varsågod! Jag tycker att det, det visar att vi kan enas kring frågor eh, över partigränserna och att vi också har utbyte av att faktiskt ha de här replikskiften att man, man får stöta och blöta sina idéer. Och jag tycker att vi, vi har ju nått fram här till, till ledamoten eh, Utbult. Och att jag tycker att, att det finns, jag hör flera, flera partier som just lyfter de socioekonomiska aspekterna att det är viktigt att vi skapar, eh, vi skapar system som, som ser att vi lever i ett ojämlikt. Och ojämlikt samhälle men att alla barn ska ha likvärdiga förutsättningar att både kunna idrotta och utöva kultur på sin fritid. Och Nu när barnkonventionen har blivit svensk lag så behöver vi ytterligare skärpa insatserna så att vi faktiskt lever upp till de internationella konventionerna och kan erbjuda alla barn en aktiv fritid. Tack. Tack Tack, tack, för för det. Slutreplik, Roland Utbold, varsågod. Tack, fru talman. Och tack, Vasilik, för att utveckla de här tankarna. Jag kanske inte ska ge dig... Roland Varsågod. All kredd för att vi nu har skapat det här fritidskortet! Det, det är ju, vi håller ju på med en politikutveckling inom partiet. Men jag, tr jag tror faktiskt att ledamoten har, har påverkat mina tankegångar och att jag sedan har eh, liksom haft en viss inflytande i, i vår politikutveckling. Så ta gärna åt det lite grann, men inte, inte alls Och eh, Ja, så, så kan det gå till här i vår riksdag, att vi hittar, över partigränserna, lösningar. Och om det är för barnens bästa och ungdomarnas bästa, för deras psykiska och fysiska hälsa, så är detta väldigt väl lovligt. Och Det finns naturligtvis fler idéer och fler förslag, och vi är kreativa nu. Och jag har nämnt om det här väldigt konkret idag och jag är tacksam för det stöd som jag har fått uppleva här. Tack! Tack för det! Och då var det replikskiftet avslutat. Då. Som ledamöterna kommer ihåg så talar vi alltid via talmannen. Det är ju det som är utgångspunkten i kammaren. Och då frågar jag om det finns fler talare. har jag inte sett att det finns fler talare. Och Då är det, frågar jag kammaren om debatten med anledning av kulturutskottets betänkande nummer 7 Kultur och fritid för barn och unga därmed avslutad. Svaret är ja. Jag